Det här är en spännande bransch. Vi ställer om Sverige till ett fossilfritt samhälle. Oj, oj, oj. Det är ganska nära. Kom igen nu, jävlar, ser du? Vinnare! Hej och välkomna till One Nordic Challenge, programmet där framgångsrika atleter utmanar anställda på One Nordic för att se om de har det som krävs för att säkra energiförsörjningen ute på fältet i Sverige. Idag ska vi ut på ett nytt territorium, nämligen vatten. Jonas, VD One Nordic, berätta. Vi ska till Tåsans kraftverk, norra Värmland. Vi har fått problem på reglerdammen in till kraftverket. Där är en flyttuva ute på dammen. Den vill vi dra in till land och säkra så att den inte ställer till med problem ute i kraftverket. Det låter ganska knepigt. Det blir mycket spännande. Nu åker vi till Värmland. Oj, titta, det är ganska maffigt. Det är maffigt, det är jättestort där. Det är en av 23 anläggningar i Klarälven som vi sköter. Nu kommer Walter. Där kommer Walter, ja. Nej, Walter, vet du vad han har gjort? Ja, han har tagit guld i puckelpist. Jajamensan. Helt fantastiskt. Och du ser på honom. Målmedveten, det kan man ju, har man den typen av frissa, då är man målmedveten. Fredrik Lodin. Ja, han har inga svagheter. Han gillar inte Nej, inga svagheter alls. Vadå inga svagheter? Ja, men han gillar inte att sitta still. Det är väl en svaghet. 16 600 villor servar detta kraftverket. En kille sköter det. Det är Fredrik. Han är viktig på riktigt. Tacka honom. Det är men, din el. Tack Fredrik. Ja. Vad vänlig du är. Du förstår ju att vi hejar på honom alla. Vad är detta? Det vill vi inte ha. Det där ser ut som en pannkaka som någon hade misslyckats med. Vet du vad det är? Nej. Det är en ö som vi inte vill ha i dammen. Den har kommit från botten. Upp. Whoops. En ö. Den vill inte vi ha. Nej, den åker in i kraftverket. Det känns bra det här. Jag älskar ju att tävla. Det är mitt jobb är att tävla, så att, jag är riktigt peppad för det här. Jag ska vinna. Jag hoppas att det är jag. Jag kommer vinna. Och då ska vi välja vad jag ska flytta den här tuvan med. Jag tror jag försöker fästa den här på något sätt och dra den här tuvan. Sen måste de vara två i båten, ifall någonting skulle hända. Aha. Så han behöver en förare ut. Ja. Och på med varselväst och flytväst. Och hjälm och handskar. Oj, det går snabbt. Ja, men nu känner jag mig redo. Säkerhetsgrejerna är på, även den här. Så att, nu kör vi. Okej. Klara, färdiga, gå! Ja. Nu går starten. Nu får han skynda sig också, den andra killen, för han är ju med. Det är att titta, ja, han är bra på det. Skynda, skynda! Där, kom igen Walter! 1, 2, 3. Ja, det var ändå bra. Men du, en av de viktigaste frågorna i Sverige är dammsäkerhet. Titta, vad sa du? Dammsäkerhet? Ja, den här dammen. Tänk på många människor som skulle få väldigt stora problem om den här dammen skulle spricka. Vi gör ju inspektioner av dammen hela tiden. Vi inspekterar hela kraftverket, turbiner, generator, alla pumpar. Allting jobbar vi med här i de här kraftverken. Det här är ett fantastiskt spännande år. Och nu ska vi se. Upp på flyttuvan. Ja, och nu gäller det att få fatt i den på något sätt. Vågar man gå på den? Ja, oja. Det är inga problem. Du kan bygga ett sommarhus där. Den är så pass. Ja, titta. Jag bara tänkte om det var liksom att man sjönk igenom. Det är en ganska liten flyttuva. 20 meter diameter. Jag tycker inte den är så liten, ärligt talat. Båten är ju bara 3-4 meter lång. Ja, det finns större. 100 meter är den största. Den här är 20. Är det stora flyttuvor får vi ha en större båt. Nej, vad händer nu? Den vill inte riktigt. Ja, jag tror han har lite problem. Det kan ju få... Oj, nu lossnade den. Nej, det var inte bra. Nej. Jag kände mig direkt. Det var ju riktigt dåligt. Men på det igen, Walter. På det igen. Man kanske skulle haft en lite bättre båt. Ja, men han flyttar den. Det är bra gjort. Han flyttar den. Vi ska flytta Kiruna. Vad bra, jag kommer med min bil. Ja, visst. Det känns ju kanske inte rimligt. Alltså, den här tuvan har besegrat mig. Nu kommer jag ingenstans. Men nu är han färdig, han har förankrat. Han håller på att försöka dra in. Han försöker dra med handkraft. Ja, det är lite okonventionell metod. Ja, det är andra gången när han lossnar att Walter... Den lossnar. Fan. Men jag gillar hans attityd. Ja, men på det igen. Yes. Så kommer han sitta där i 5 år. Nu ser det ut att han åtminstone fått fast. Ja, men det här har han gjort bra. Ja, så nu har han fäst. Och så springer han in i mål. Ja. Yes. Bra, Walter. Ja, men det är bra. Jag tycker också det är bra gjort. Det är faktiskt det. Ja,
Det är ganska bra ändå, tycker jag. Ja. Jag åkte ut, satte i min kratta och sen drog jag in den bara, så det var... Och det gick bra? Ja, det gjorde jag. Alltså, han försöker bullshit, eller? Det gick bra, du gjorde inte, vet ju du, ja. Jag hoppas du kan ditt jobb här. Ja, lycka till då. Tack så mycket. Det känns bra, fast himlen har ju öppnat här nu. Och Walter hade ju strålat med solen, så det är... Ja, då börjar det regna. Du ser. Men han har ju hjälm. Han är trygg med den här tävlingen. Det är inte så att han sticker iväg som en lackrisräm. Men vi tar den här. Det är i alla fall ett trevligt sällskap. Oj, han börjar med släggan. Ja. Och utrustningen, den har vi ju på redan, så det är... Det är bara en partner, så är det klart. Okej. Klara. Färdiga. Gå! Det är bara en partner, sen är det klart. Det hör man ofta i Karlstad. Ja, det hör man när man har gått och raggar. Ja. Ja. Om man är med sig en slägga när man är ute och raggar, då är det något fel. Två ryck. Det var fel. Ja, men det är alltså... Han har servat motorn själv. Han vet precis vad den motorn går för. Jaha, han är duktig på motorn. Ja, han är bilmekaniker i botten. Han flyttar en fluttyva så som man gör. Jaha. Ja. Det finns olika tekniker. Han puttar den framför sig. Rutinerat. Fint, säkert sätt att jobba. Han knuffar lite som här. En fårhund som vallar får lite. Vet vad han jobbar på sommaren? Vallar får? Nej, han jobbar som gondolier i Venedig. Nej, sluta! Slut! Jag tror på allt du säger. Ja, det ska man inte göra. Nej. Jag tror att han behöver löneförhandla efter denna. Du har ju hyllat honom. Ja. Han gör allting. Fredrik. Han flyttar tuvor, han lagar motorer. Ja. Han sköter försörjningen för 16 600 villor. Ja, han är enastående. Det är därför där stod svaghet och inga. Och sen ser du spurten. Ser du? Där kommer spurten. Ja. Jag tror jag var snabbare än han, men nu sätter jag vajer istället för att börja knyta ett rep. Alltså. Men jag tyckte det gick ganska bra faktiskt. Vad tror vi? Ja, jag får nog säga att det här var väl slam dunk, va? Och vinnaren är... Fredrik! Ja! Yeah! Ja, men... Ja, det gick ju... Ja, det är bra. En väldigt lång tid att få in det. Jag tycker han är ärlig, Walter. Ja, han är väldigt ärlig. Han är inte alls lik min fru, för jag känner ingenting. Det är den enda skillnaden. Ja. Då, men jag får tacka för en bra match. Tack så mycket. Ja, nu åker jag till skidbacken istället. Det här var inte min grej. Kör hårt, vi ses. Men han fick ju in den till slut. Ja, han fick in den, han kämpade, han krigade. Jag tycker all heder åt det. Det var inget lätt uppdrag. Nej. Det är klart att han möter en som har gjort detta 100 gånger innan. Det går inte jämfört. Ja. Precis. Det var ganska... Oj, titta vad lycklig. Och man firar. På One Nordic firar man när man har gjort någonting. Så stort grattis till One Nordic, Fredrik och Jonas. Jonas, är det någonting du funderar på som du vill tillägga? Ja, Sverige står inför en storskalig, spännande och nödvändig omställning till fossilfri energi. One Nordic är ledande i den här omställningen. Vi behöver killar och tjejer ute i fält. Vi behöver killar och tjejer på våra kontor. Kom till oss och vår spännande framtidsbransch. Du behövs. Välkommen. Sök er till One Nordic för spännande nya utmaningar. Det var allt vi hade för idag. Jonas, tack så mycket. Tack så mycket, Anders. Och missa inte nästa avsnitt av One Nordic Challenge.